Nice! Insidan av ett hus, genom och utan. Jag vet inte hur det gick. Där är en. Ska jag flyga till shop-shoppen? Det är egentligen ganska lätt att flyga så länge du har på den auto-hover. Jag tror du lyfter på Z. Och du sätter ner den på shift. Tror jag. Some douchebag, du är my dad. Oh, jag sprängde den hus, brorsan. Så dang, dude. Vad fan var det för helikopter? Alla kvar. What are you doing around these parts, my friend? This is a robbery. What are you doing in this part, my friend? Alright, don't call the cops. You're gonna stay close to me for now. Alright. Thanks for the close, man. That was really close. So, follow me. Thank you.
put it in if you want to, you can set it in. I don't want it. It's bad for you to have it out. Somebody might take it. But as you see here, man, this is some crazy shit. Alright, drive it in, drive it in.